Om 5 år så pluggar jag förhoppningsvis till veterinär i Uppsala. Civilingenjör eller ingenjörsprogrammet. Om 5 år tror jag att jag faktiskt pluggar. Det som jag tycker skiljer Hermods gymnasium från andra gymnasieskolor är att lärarna verkligen är passionerade. Om jag har ett mål att få högsta betyg så gör lärarna allting för att jag ska kunna få det. Jag skulle vilja säga att det är lite högre krav, fast på ett bra sätt. Som elev så gäller det att skapa drömmar, och drömmarna är ofta över hela vår värld. Några kommer säkert börja på högskolan, några kommer jobba och några kommer resa. Och för vad man än väljer så behöver man vara rustad, och det måste vi hjälpa till som skola. Alltså, de som går på Hermods gymnasium vill verkligen komma någon vart med sitt liv. Att få eleverna lyckas med sina mål kan ju både handla om studierna, men kan också handla om vidare utbildning. Miljön där skolan ligger i tycker jag är väldigt mysigt, men samtidigt väldigt avkopplande. För vi ligger väldigt nära centrum. Här på Hermods gymnasium är vi ju bara 200 elever, och det blir en väldigt liten skola. Då blir eleverna på skolan väldigt tajta. Alla har väldigt olika mål, men alla har ett mål och alla strävar efter sitt mål. Så därför tycker jag att Hermods är en väldigt bra skola för alla som har ambitioner om sin framtid.